bli designer, designa kläder, och sen så vill jag illustrera mode, så illustrationer och rita för barnböcker. Och så ska jag ha en stor familj, massa barn. Jag tänker mig att jag ska bli trädgårdsmästare, har jag kommit fram till. Ganska snart kommer det nog bli, för jag ska söka skola snart. Så då ska jag bli, bara odla och leva i ett växthus typ. Och sen har jag en annan dröm också, att gå på konsthögskola. Det är egentligen det som jag alltid velat. Jag har gått på konstskola, men jag vill gå på konsthögskola. Så får se.